Här finns det inte något. Här finns det. Farmor och Gulle. Men inte på Ystadiet. Ta med. Ja. Hur stort vill du bygga? Det är för mycket ansvar. Lagom. Jag vill testa att göra en sån här liten trekant. Jag tror att det är jobbigt. Så är det ju inte så stort. Vill du ha sånt här kanske? En, vad heter det? En. Det är en Pokémon som heter Ivy. Ja, okej. Det är en Pokémon-boll. Ja. Då kan du ha den här. Och så håller du en av handen där. Och så sågar du den här. Det är lite fika
och där borta saft och kaffe och smörgås och kakor och sånt. Och där har ni... Finns det att köpa där i flaskor? En liten gul pappa. Ja, en sån där liten gul pappa. Som är en rad och sen en till som är blå. Ja. Jag har fått många nu på min sida. Ja. Jag ligger med sin här. Den har inte varit skriv. Jag tar en sån nu. Jag får inte vända mig upp. Vad är det? Jag tar med den. Eller? Men jag tänkte för till så gör vi en till där. Vad ska vi se? Här, gå typ. Ska vi åka bara i gavrinken? Nej, jag nu får jag fortsätta med den där. Kan vi hjälpas åt här också? Det gjorde man nu, man skulle spika ihop dem. Så va. Så.